En viss geometrisk summa kan beräknas med 4000 gånger 1,03 upphöjt till 5 minus 1 dividerat med 1,03 minus 1. När man skriver en sån här geometrisk summa så är 4000, det är första termen. 1,03 det är förändringen, eller räntesatsen som det oftast brukar vara. och det som vi sätter här, det är hur många termer vi har. Så i uppgift A så ska vi skriva ut termerna i den geometriska summan som kan räknas med uttrycket ovan. Vi kommer alltså ha fem stycken termer. Fyra, och sätter jag lite sträck där uppe. Det betyder inte upphöjt i ettet, det betyder fyra tusen. Så att man gör ett sådant streck istället för nollorna. Fyra tusen, det är vår första term. Plus fyra gånger 1,03. Det är vår räntesats, så det är den andra termen. Tredje termen blir 4 000 gånger 1,03 upphöjt till 2. Där hade vi 1,03 upphöjt till 1 plus 4 000 gånger 1,03 upphöjt till 3 plus 4 1000 gånger 1,03 upp till 4. Nu har vi 1, 2, 3, 4, 5 termer precis som här. Och det är de fem termerna som beskriver detta uttrycket i en geometrisk summa. Hur man Utveckla en sån här gemensamma summa har ni i formelbladet. Glöm inte att använda formelbladet under det nationella provet. Uppgift B, så där ska vi formulera ett problem som handlar om en verklig situation. och Vårt problem ska kunna lösas genom att beräkna detta uttrycket. Och det skulle kunna vara att vi sätter in 4 000 kronor på, en, på, en, på ett bankkonto med en ränta på 3 procent. Vi sätter in 4 000, 4 000 med 1,03% ränta, 4 000 med 1,03% i två år, i tre år och i fyra år. Så detta är, detta är initiala insättningen efter ett år, efter två år, efter tre år och efter fyra år. Det skulle kunna vara ett problem som man beräknar med detta uttryck. Det vill säga att man sätter in 4 000 kronor på ett konto med 3% ränta och hur mycket pengar har man efter, exakt efter den femte insättningen.